Fortsätta prata om amerikansk politik här, och då specifikt om den amerikanska vänstern och splittringen mellan vänstern och högern. Mm, och en som har valt att rikta ljuset mot just detta i en reportagebok, det är Malin Ekman, USA-korrespondent på Svenska Dagbladet. God morgon och välkommen. Välkommen till Nyhetsmorgon. Jag är amerikanska vänstern. Varför ville du lägga fokus på just den? Därför att jag tror att det behövs. Det är otroligt mycket fokus på den amerikanska högern. Jag tycker att den är viktig att granska. Men också för att verkligen förstå så tror jag att man också behöver rikta fokus mot den amerikanska vänstern och hur också den bidrar till polariseringen. För att det krävs, för att en polarisering ska uppstå, så krävs två motpoler och friktion. Alltså, det är därför. Menar du att vänstern är underbevakad? Det tycker jag att man kan säga. Det har varit stort fokus på Trump, vilket också är förståeligt. Men jag tror att man måste, som sagt, också titta på vänstern. Mm. Och när vi säger vänstern, vilka syftar det på då? För den är ju väldigt bred i USA. Precis. Jag skriver om vänstern i bred bemärkelse. Alltså om demokraterna, både vänsterfalangen och de mer moderata, men också om vänsterintellektuella, om Black Lives Matter, om techbolag och globala företag och grundskolor och universitet som influerats av ofta radikala idéer. Mm. Alltså, vi har ju olika sorts vänster också, precis som vi har olika höger så att säga. Vi har ju Bernie Sanders då, som är mer vänster än Biden. Hur skulle du vilja kategorisera den sidan? Alltså, Biden kandiderade ju som en mittenkandidat, men har blivit mer av en Sanders som president och har namnat mer av vänsterfalangens ideologi och retorik och även politiska förslag. Men jag vet inte, som sagt, jag beskriver vänstern som i breda ordelag och försöker titta på inte minst på media också. Mm. Och hur media faktiskt inte alltid är alls särskilt opartisk och inte heller bidrar till förståelsen alltid av hur det amerikanska samhället ser ut. Mm. På vilket sätt då? Är det att vi fokuserar väldigt mycket på personer till exempel som Trump då, som där det kanske ligger mycket nyhetsstoff i honom också som person när han uttalar sig, eller att det blir lite sned nyhetsvärdering där, eller? Absolut, han passar ju väl in i en klassisk nyhetsdramaturgi. Ja. Men det handlar också om, alltså det handlar om vad man väljer att berätta, vad man inte väljer att berätta och hur man gör det. Och det finns många exempel. Ett tydligt exempel är ju Rysslands utredningen och hur man rapporterat om den, alltså Trumps påstådda kopplingar till Ryssland. Mm. Där väldigt mycket byggde på lösa rykten och obekräftade uppgifter. Det skrevs 500 000 artiklar under flera år. Det är ett exempel. Ett annat är att man valde att inte skriva om Hunter Bidens laptop. Det är ett omdiskuterat exempel som varit mycket fokus på. Och också hur man påtryckningar mot techbolag och hur så, det är inte medierna som står för dem, utan det har varit andra, kommit från andra håll. Men, som väljs och väljs bort då i rapporteringen, att det blir en lite skev bild. Ja, precis. Mm. Ofta väldigt mycket hur man rapporterar om någonting. Men i boken går du in i just mediernas roll, och kanske den mest amerikansk media. Och då undrar man ju, har de bidragit till polariseringen i landet? Och när man inte rapporterar lika mycket om vänstern som högern? I allra högsta grad är det så. Mm. Och det tror jag det är någonting som jag verkligen upptäckt mer och mer i min roll som korrespondent. Hur media bidrar till polariseringen. Mm. Finns det ingen självrannsakan i det? Allt för lite tror jag faktiskt, tyvärr. Mm. Men hur djup är sprickan då? Hur stor är polariseringen i landet skulle du säga nu i USA? Den är jättedjup. Ja. Absolut. Och det är svårt också att se hur man ska komma närmare varandra. Nu med, dels med Trumps kandidatur, men också hur vänstern agerat. Till exempel i New York med utredningen mot Trump där och på flera andra håll. Sprickan är enorm. Mm. Mm. Det har ju varit mycket kring Black Lives Matter-rörelsen efter Floyds död. Har den rörelsen
påverkat det amerikanska samhället, anser du, när du har forskat i det? Absolut. Det fick ju en stor och omedelbar påverkan. Och där både företag, man ändrade sina värdegrunder, likaså grundskolan eller grundskolor ändrade sina läroplaner. Men också att det gick ibland för, eller många menar att det gick för långt. Jag har exempel i boken, till exempel på en pappa som vars dotter inte klarade det nationella provet i matematik för att hon hade fått lära sig vad som kallas equitable math, som innebär då att det finns inget rätt och fel i matematik, för det anser man är ett uttryck för vit överhöghet, så själva uppdelningen i rätt och fel, vilket andra då förstås menar är rasistiskt i sig, att påstå att ha rätt då i matematik skulle vara. Även inom matematiken alltså. Precis, att man implementerade de här radikala teorier och ideologier på i princip alla områden. Och det har då slagit tillbaka nu. Men du har ju dels undersökt, som sagt, hur rapporteringen har sett ut och sprickor och sådär. Och sen har du ju intervjuat väldigt många människor som underlag till den här boken. Vad säger de själva om situationen som råder och polariseringen som är? Olika saker, men jag har ett exempel med Tom från San Francisco som var hemlös, levde på gatan, blev beroende av opioider. Jag har polisen Jenny i Chicago som är på gränsen till utbränd, har 3 kollegor som tagit livet av sig på 3 veckor. Jag har kuban-amerikanen Ignacio som flyttade Kuba och nu fruktar det demokratiska partiet, och många exempel. Olika syn på det, men berättelser där man menar att man har drabbats av detta. Av de som har bott länge i USA, vad säger de om förändringarna i landet? Det beror förstås på vem man frågar. Det finns ju faktiskt också en efterfrågan på mer mittenorienterad politik. Det märkte man i mellanårsvalet här också. Vad ser du för vägar framåt för USA? Vad kommer hända framöver? Du målar ju upp en väldigt, ja, men en mörk bild av USA. Kommer det bli ännu mörkare eller finns det några ljuspunkter? Jag skulle säga att vi journalister har fyller en funktion där och skulle kunna utföra vårt uppdrag bättre, att försöka spegla hela samhället. Och också, som sagt, och en ljusglimt skulle väl vara det som jag nämnde där, att det faktiskt finns också en efterfrågan på mitten, på ja. Mer där man på något sätt kan enas i större utsträckning än på de olika falangerna. Det finns en matthet på det vi ser nu. Malin Ekman, som har skrivit Skymning i Amerika. Tusen tack för att du kom hit och pratade om amerikanska vänstern. Ja, tack.